kör vi nu eller? Hoppas allt är gick bra med en av hängen med. Vi ska invita lite spelare. För vi ska köra ner Halloween-racet. Vi ska transform Inferno. Och jag vet inte vad det är, det ser helt galet ut alltså. Det står i alla fall: tonight in San Andreas, there is nowhere to hide, but plenty of room to fun. Run, yeah. Plenty of room to fun, okej, okay, plenty of room to run alltså. Så man kan, det finns mycket, det finns ingenstans att göra, man säger man kan springa. Fleeing object terror via air, sea and land. Så både luft kommer att vara på vattnet och land. Point to point, så att ingen varvar någonting, bara rakt fram. Starting med ultralight, superbilar, motorcykel, Batmobile, Blazer Aqua and your old friend the Beast. Menar de... menar Wolverine? De kan mena det alltså på riktigt. Det kan vara... Ah, coolt! Det var ashäftigt, jag är taggad i så fall, jag är fett taggad. Jag älskar det Beast i GTA, det är skitkul. Det är fett kul att köra Beast Hunter versus Beat Adventure. Och den är free mode också när man ska hunta Beast, det är askul alltså. Vi får i alla fall välja vår starting vehicle. Vi kör T20, vi kör en lilla T20. Aldrig kört det här race, det är säkert jättedumt att satsa, men vi kör YOLO alltså. Det är i alla fall Halloween race, så att det är ett race som släpptes nu med Halloween uppdateringen. Det är därför vi kör det, ni vet varför. För att det är ett Halloween race, för att jag precis har det. Ja men det är fett kul, jag är faktiskt fett taggad. Jag tror jag har invitat till Fred Crew sen. Vi har lite bra nyheter med Fred Crew. Ni får kolla in Freds äventyrvideo sen för ni vet mer om det alltså. Riktigt bra nyheter också, helt repion och riktigt legend som fixar upp det. Okej. Alltså det var gubbe, han bara stannar visst, han bara framåt, framåt. Åh oh, jag kolla vädret, det är Halloween väder. Det är Halloween, oh my god vi fick boost. Okej, nu kör jag bettan. Åh jäklar, vad coolt, han är såhär Merryweather Security. Kan inte ifall använda vår egen sån här då? Jag har, eller jag är min egen, just det, jag har pimpat den så här. Jag bara, jag glömde bort, så här ser min ultralight ut där ute. Det är någon som har kört den här de senaste 3 månaderna. Alltså den, jag har inte kört den sen den kom. Vi körde första avsnittet när vi köpte den. Askul när jag och Regina köpte varsin. Och sen så körde vi den när jag målade om. Nej jag körde den aldrig efter jag målade om den. Jag målade om den. För vi, åh nej. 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 Nej vad oskönt alltså. Nej vad oskönt. Jag orkar inte. Vi får försöka gasa kappa alltså. Men jag har inte kört den här på så många månader. Den är skitdålig, det är helt ägligt därför. Alltså det är nice om man kan off-the-radar med den. Men oh my god, vad hände där? Jag tror det var någon som klockade in här. Det var någon som någon som åkte in på bettan. Nej det brinner bara, okej. Jag tror det var någon som åkte in i värsta grejen, men det var brinner. Det här racet var coolt, det här är Halloween race alltså. Okej. Det var faktiskt coolt, nya Halloween race. Det får, än så länge får jag tumla på mig. Det är bara vanligt transform race fast med coolt väder. Det jag inte fattar dock, okej, kolla på det här, ser ni det här vädret? Det här är Halloween-väder kallas det. Jag tror det finns, det används i några banor. Jag tror det används i Slasher och i några andra banor. Det används i alla fall i några banor. Det är Halloween-väder som de kan tolla. Varför har de inte det i Freemode? Varför ser inte hela Freemode ut så här typ 3 dagar under Halloween? Fatta vad coolt. Åka runt i Freemode och allt ser ut så här. Alltså det var så coolt. Och sen samtidigt som man gör det så stänger man av så här blip så att man inte kan. Alltså, de säger gör så här blip, no blip session. Så att det finns så här, varför bil har vi? Ja det är back på bilen. Det är back, kan vi boosta? Nej, det är T20. Jag tror det var back på bilen. Den såg så stor ut. Men sen så släpper de så här no blip lobbies. Alltså en lobby där ingen har blip, så man kan inte se någon på kartan. Man kan bara se folk ifrån typ så här ifrån de kör förbi en eller ifrån de typ åker runt i en så här neonfärgad superbil. Då fattar man att det är en datorgubbe. Så fattar jag gott, så man kan åka runt så här i vanliga bilar liksom. Det är helt cool. Ah nej. Det är någon som tog, men vi krockar. Det är helt kolsvart, inga ser och så åker runt en vanlig bil. Ingen kan veta att det är en liksom. Det var ju så häftigt. Jag tycker det är skitkul. Men jag vet inte ifall Rockstar är lite fega för att de tror att många kommer tycka asjobbigt. Typ som snön i GTA. Man gillar snön men det blir... Nej, ultralight igen. Nej, vad tråkigt. Alltså ultralight är hemskt, hemskt fordon. Men eller ifall det är att de är typ såhär rädda för att folk kommer typ såhär tycker det är asjobbigt att sluta spela. De bara, jag orkar inte mer än mörkret. Eller vad det är. Jag orkar inte bli krockad igen. Jag orkar inte bli krockad igen. Nej, snälla. Jag vill bara spela GTA. Jag vill bara köra racet. Inga mer krockar alltså. Det är hemskt. Okej, vi byter dem här framme. Vi byter dem här framme till motorcyklar. Men inte valt någon klass av motorcyklar. Jag hoppas vi inte får Vespa. Snälla få inte bli Vespa något sånt hemskt. Eller Akuma. Ingen Akuma. Ingen Akuma. Det känns så... Ja, det är Manchester. Just det. Manchester. Vi får cross motorcykeln. Vi får crossen. Okej, hej då! Vad var det där? Vad? Jag släpper precis säga hej då, Totte. Och sen så bara får vi på betta. Nej, vi fick på betta. Jag orkar inte. Vad hemskt alltså. Kan det inte blämna stödläken? Jag känner att det här är jättejobbigt. Alltså först när vi blev krockade i början. Och sen rätt in i bettan på den här stolpen. Alltså det här är stödlikes material gott folk.
Det här är större, hatare klockan, jag håller med. Det är det värsta som finns i GTA. Det är det värsta som finns. Speciellt att köra såhär nytt pris man aldrig kört förut. Om man såhär, man vill ha så actionpackade, såhär fet feeling. Och så bara blir man klockad på bettan och bara, åh! Oj, min oj, gör det nu? Hur funkar det här? Oh my god, va? Alltså, vad är det här? Det är det sjukaste jag varit med om. Ofta det här händer. Vänta, nej, vänta. Men, oj, fick checkpoint, jag tror att det missar. Det här är det sjukaste jag varit med om. Alltså, va? Det här odjuret, alltså ofta. Vad coolt, det är ett race. Det här gillar jag, det här är... Det här är nice, det här är inte lat skit alltså. Det här är bra alltså. Det här är riktigt bra grejer. Det här var kul. Kan vi, woho, nice alltså. Jag känner odjuret att vara cool allt framför sin L223. Men det här för, jag ser så kul ut alltså. L223 hade varit 10% av 10 pengar av 10, jag bara 10% av 10. Nej men hallå, ifall ni inte har en L223 och vill ha, finns det en länk till webbkoppen i beskrivningen högst upp alltså. Så är superlätt ut den. Hur super hoppar man? Måste hålla in. Och vänta, det byter till bil snart. Vänta, vi ligger trea. What the fisk? Är vi proffs eller vadå? Vi ligger trea, gott folk. Fortsätt. Och nu har vi bil. Och vi har bett på bil. Gasa. Okej, vad är det när vi har bett på bil? Nej, sluta. Jörgen, skynda. Åh nej. Aj, vi krockade honom. Han åkte ut. Han fick på bettan. Han får komma ikapp igen, polaren. Vi blev lite, det blev lite actionpackat där. Okej, vi måste gasa ikapp. Jag vill inte, vi måste hålla oss här uppe. Det här var typ fett coolt, ärligt talat. Batmobile race. Med Batmobile, med Beast, med allt. Halloween-mässigt. Det var Halloween-feeling. Jag tycker om det racet. Oj, sorry, det blev klart där. Men det kände jag som tycker tråkigt är att det här är liksom ett race. Säg när vi har kört det, man bara okej, nice. Halloween uppdatering är GTA. Så ofta en Batmobile och ett race liksom. Det är så här, det känns som vi missar, alltså det känns som inte så jättemycket. Alltså jag, man är, det är absolut, alltså det är en uppdatering och allting, absolut. Men vi typ så här, man bara, men är det otacksam för att Rockstar inte har fixat mer grejer? Man bara nej. Men de tar ju typ 4 miljoner för den här bilen alltså. Alltså det är typ så här 300 riktiga, eller typ så här 400-500 riktiga spänn alltså. De har ju råd att fixa lite mer alltså. De skulle ju ha råd att göra typ så här speciella lobbies för bara, nej men typ så här med det här vädret i alltså. Eller typ ha det här vädret på några dagar. Ja, det tyckte var kul. Nej, det var kul. Men vi fick samma gamla maska vi fått i 3 år. Och vi fick en Batmobile som är jättedålig för 4 miljoner. Men jag är inte otacksam, jag menar bara det känns. Det känns som de kommer flätt undan här. Vi förtjänar bättre, vi gör det på riktigt. Alltså tänk alla pengar vi lagt ner. Vi har köpt det här spel för 600 spänn, vi spelar hela tiden. Vi är online, vi stöttar det, vi pushar det, vi köper shark cards. Nej, vi förtjänar bättre, Halloween-uppdatering. Det gör vi, än ett litet så här race och en Batmobile. Och lite gamla bilar som bara släppt flera gånger förut. Alltså de behöver bara trycka på knappen och få tillbaka. Det är inget större konkurrens av dem inte. Ja, jag tycker vi tjänar bättre. Det vi förtjänar nu dock är i alla fall en bättre placering. Vi ligger 3, okej, okay. Ja, det är bra. Det är inte helt tokigt, men jag vill ha bättre placering. Hur långt är det här racet förresten? Vad är det som händer? Där kom Sweden för mål. Där kommer det vara. Okej, racemässigt rätt tråkigt. Alltså det är ett kul race, men det har sett var väldigt långsamt alltså. Det var ingen actionpackad race någonstans. Det var inga coola så här, slalomgrejer. Det var inga coola så här, hinder. Det var liksom, vi åker ultralight så här långsamt. Det är typ 15 minuter. Vi åker Blaze Rocko så här långsamt. Det är typ 4 minuter. Det var då coolt när vi byggde över. Det var kul med motorcykelracen. Motorcykelgrejen var askul. Att åka igenom den där motorcykel skitsnabbt i den skogen. Det älskade jag. Men det var så kort. Det var bara typ 2 kurvor och sen så var det odjuret. Odjuret var en kul addition. Men lite så här. Det lyfte inte upp hela racet. Det gjorde inte ett bra race liksom. Vad hände med alla racet? Jag har ingen aning alltså. Vi blev klockade i början och sen slutade vi på 3:e plats. Alltså, och Swiu kom 20 sekunder för alla andra. Ja, han gjorde det alltså. Jag har ingen aning. Det var skumt race. Men jag tyckte om det. Kul grej de har till. Halloween race i GTA. Jag har testat det. Helt okej. Okej, gott folk. Nu kör vi Warped alltså. Transform Warped. Vi kör... Vilken? Ska vi ta Exxon eller? Let's take our XR. Vi ska köra Transform Warped. Last thing you know, you were joining a solo Mile High Club in a free falling super. Ew. Han snackar om dem alltså. Okej. Featured in Monotalk, Rocket Voltic, Ultralight. Åh nej, inte Ultralight. Parachute också, ja. Jag har aldrig kört Parachute i sån här race. Det låter askul. Jäkla kolla X8 bakom, fett snygg.
Ja, men soft. Jag är taggad, folk. Jag är taggad, alltså. Men Halloween-racet, jag gillar det, men vi förtjänar bättre. Vi förtjänar bättre. Oh my god, det ser coolt ut. Vi förtjänar bättre. Alltså, jag hatade blister. Den bara 2-1 kör. Alltså, man bara, normalt blir det 3-2-1. Ibland bara 2-1 kör. Man bara, okej. Okay. Alltså, det är så svettigt. Det är så svettigt. Jag hjälpte Regina också häromdagen. Jag tror jag, Swish, Joel, Schullström och Tutti Frutti var. Vi hjälpte Regina att få, vad heter det? Och Enlave också med ett tag. Vi hjälpte Regina att få så här 50 stycken turbo, nej 20 stycken wins för att få så här grej på, Tobbe, för att få så här grej på sin bil alltså, så att de kunde få turbo på bilen, alltså avspänt för dem så att de har det. Annars är man så mycket långsam alltså. Det är sån skillnad verkligen. Och så bara gasa. Oh my. Oh my god, vad coolt. Oh my god, vad coolt här. Dik för guds skull. Oh my god, det här är coolast någonting. Vi ska dika och sen så blir det ett flygplan. Okej, det här är häftigt, det här är häftigt, det här är häftigt, det här är häftigt, det här är häftigt. Vi ligger bra till, vi ligger nästan. Kom igen, sista. Okej, puh, nu kör vi, nu kör vi. Är det Molotov? Ja, det är Molotov. Alltså, jag älskar Molotov. Den känns som en sån här, den är så här kraftfull. Den känns så här, den är så här biffig. Ja, ni fattar vad jag menar. Oh my god, nej. Oh no. Oh no. Hej då. Oh my god, vad coolt. Alltså, den där älskar jag. Oh nej, sluta. Oh my god. Oh, då krockade. Då krockade. Oh my god, vad? Det kunde varit vi, alltså. Jag är glad att träffa vi, jag är riktigt glad att träffa vi. Vi ligger bakom Tobbe alltså. Åh nej, åh nej, åh nej, nu kommer det. Okej, okay, det här är efter, det här racet, jag gillar racet, jag gillar racet. Det var nice race alltså, det var riktigt cool race. Men Molotov, det känns såhär, det känns såhär stor, det känns såhär kraft, det känns som bara såhär stanmull. Aaaaaah! Ja, man vågar inte knappt lita. Man vågar knappt lita, alltså det där är så läskigt. Man vågar knappt lita på det racet, alltså man tror man ska köra rakt i vägen liksom, man gör inte det. Men det känns som när man får hela såhär stan och bara mullrar liksom. Jag tycker det är ashäftigt, jag tycker det är bland annat ascoolt. Jag tror behöver ligga velet lära honom. Hej då, Tobbe! Hej då! Oh my god! Är vi ens på marken? Vad händer? Oh. Nej! Oh. Oh my god! Oh my god, Tobbe klarar sig inte jättebra så. Tobbe, han hamnade bak lite. Vi har någon så lock... Åh nej, det är så nära. Oh god, oh god. Okej, okay, vi ligger bra till. Är det någon som klockar? Nej, det såg ut som alla har klarat sig, såg ut som. Vi får undvika att inte ligga bakom Sokoloko. Det vore jobbigt alltså. Vi vill inte få en spättande face. Vi vill inte få raket av honom i face alltså. Vi vill inte få... Ah nej, ah, det är så läskigt. Ah! Oh my god. Nej, det är ultra white. Just det. No, okej, okay. Oh my god, oh my god. Nej, sluta. Sluta. Okej, okay. Nu ligger vi okej till. Jag var lite panik. Oh my god, hur snabbt åker knugen? Var det någon som såg det där eller? Jag kör turbometal. Är det monotalken? Ja, tack och gud, det är monotalken. Jag vill måla om min monotok som knugran. Jag tycker han ser skitsnyggt. Ja, det är rätt många som har det. Det är såhär grått och sen sådär röda stjärnor på. Jag tycker det är asnyggt. Jag kör ju såhär vinrött. Jag tycker också det är mysigt. Men det är all... Oh my god, jag fattar inte vad jag tror det sprängdes. Men det är alltid kul att byta om lite. Men min där Fredriksson som är grön har varit rätt snygg också. Med såhär kamouflage. Alltså det här kommer vi komma i klockan om. Vi kommer i klockan. Jag är så säker på det. Jag är så säker. Alltså det här känns så läskigt. Jag är så säker på att vi kommer få en bättre face. Någonstans ska vi få en bättre face. Oh, jag vill inte, men det känner det är för riskigt, där är för mycket. Oh my god, vad är kaos där? Det där är askul dock. Det där är askul, men det är så kaos. Åh, kasta. Åh, Exo! Oh my god, där är boll! Där är boll igen! Nej, krugan! Kom igen, krugan! Nej! Oh my god, det kom ett plan! Vart kom det ifrån? Vart kom planet ifrån? Det är sjukaste jag sett, det kom ett plan från ingenstans. GG dock. Det där var GG på hög nivå, alltså. Jag tycker om det här racet, jag ger en 4. För det var full action från första sekund till sista sekund. Även när vi körde ultralight, det var inte tråkigt att köra ultralight. Det var kul, för det gick snabbt. Man glömmer, alltså innan man ens visste ordet av det så var ultralighten borta. Det var kul med det här, man åker in i portalen, man var så rädd liksom. Och det var kreativt, ja, jag tyckte om det, det var bra race. Den här såg rätt cool ut, bara full rosa, jag ska inte ljuga. Oh my god, där blir man snurrig alltså. Ja, jag tyckte om det här racet, det var 4. 4-5 alltså. Finns ingen chans för catch-up på detta race dock. Det är så alltså. Det går inte att komma ikapp. Det är tråkigt. Jag tycker om när man kan... Ja, det förstår jag. Det finns ingen chans för att man har läge att komma ikapp. Det är bara de som hamnar först. Det är de som ligger först liksom. Men jag tycker det är kul. Det var Tobias tog hem alltså. Tobias fick elegant. Vi låg ju knuffas med honom första plats hela tiden. Alltså första och andra plats. Vi tog en 4:e plats. Jag får säga nej. Det var kul. Bra avsnitt mina vänner. Tusen tack för att ni kollat. Vart skit kul att lira alltså. Skit kul att lira. Med Halloween och GTA-videos kommer snart alltså. Eller så då två varv, det är fegis. 5 utav 5. Nej, två varv var bra alltså. Hur som, ta hand om er. Vi ses nästa avsnitt. Hej då!